Under veckan pågår näringslivsdagarna på Helsingborgs nya arena. Det är för 23 året i rad, men för vissa företagare och besökare så var det första gången de närvarade. Dessa dagar kommer många visitkort att byta ägare. Det är ett bra sätt att skapa en första kontakt. För när de sen ringer så har man ett ansikte på personen och man har ofta utbytt några ord innan. Vad är era förväntningar på de här dagarna? Få lite inspiration, knyta kontakter. Jag tycker det har varit flera bra föreläsningar idag. Bland annat en som fastnade väldigt mycket, det var OBH Nordica som berättade sin historia om hur han hade startat företaget och hur han hade drivit det under 30 år. Och även Staffan då i sammanhanget från Forsa. Vilken energi. Jag bara kände att kan han, kan jag. Under onsdagen var vi med på Meet to Eat lunch och under eftermiddagen väntade föreläsningar och workshop som har med turism att göra. Varför har ni kommit till näringslivsdagarna? Ja, för att få inspiration och träffa folk och ja. Följa med på vad som händer i området. Är det eftermiddagens programpunkt med turism som lockar? Ja, det är det. Stämmer bra. Vad har ni för förväntningar på det? Vi är nog ganska öppna och tar emot det som ges. Har man tid för det som företagare och liksom går runt på såna här mässor och konferenser och så? Kanske måste. För att hänga med och se att vi kan påverka själva. I det syftet att försöka knyta kontakt. Och just när man nu lyssnar på föreläsarna, just det här med jaget, med utveckling. För jag tror att det behövs mycket inom företagen idag. Det var inbegripen i ett väldigt engagerat samtal här för en liten stund sedan. Vad handlade det om? Det handlar om sin möjlighet på arbetsmarknaden och hur det ser ut idag. Och det är lite därför jag är här. För att se möjligheter inför framtiden.